Ah, perfekt. Men... Mm? Det är bara ett litet misstag, Margaret. Alla gör misstag. Vårt äktenskap är en ständig påminnare om det. Så, nu är den verkligen perfekt. Nej, nej. Nu är allt andra gräset för långt. Nej, nej. Det är inte mitt fel att jag är en skallig lila tumformad... Förlåt, men vad betyder med mig nu igen? Nej. Det är inte mitt fel att jag är en skallig lila tumformad köttsäck med näsa som en äggplatta och jag vägrar klippa den här gräsmattan igen! Vi gör det! Nej, jag har en trevlig avkopplande morgon med min fru och jag vill inte... Du har något i tänderna! Mimmi. Oroa dig inte, jag fixar! Åh! Oh. Nej, era små rackarsrackare! Jag tror jag måste ligga ner. På mitt ansikte. Frun, er mans ilskenivåer har gjort att han förlorat mycket stoppning. Han behöver en transfusion. Har ni någon nära släkting vi kan fråga? Okej, det där var helt ologiskt. Är det någon här som pratar med O? Jag kan fråga hans son Rocky. Han är vaktmästare på vår skola. Jag vill inte ha något från den nollan. Han är en skam för namnet Robinson. Jag tar heller fylling från en kalkon. Mämme. Oroa dig inte, fru Robinson. Vi ska hämta Rocky och rädda er man. Nej. Snyggt. Vilket är det bästa sättet att ge någon dåliga nyheter? Åh, jag vet. Med en sång. Hej Rocky, vi har besked och sorg. Din far är sjuk för vi fick honom. Ah, yeah! Har du en bättre idé? Nej, jag har en mycket bättre idé. Vi behöver bara linda in dem lite. Ah, brownies! Gulligt! Åh, Jesus, det här är ganska svårt att smälta. För mycket smör? Jag menar nyheten om min pappa. Du måste gå till sjukhuset, hörru. Han behöver dig. Vet inte. Jag har alltid varit en besvikelse för honom. Har han verkligen sagt så någon gång? Flera gånger när jag kan räkna på fingrarna. Så minst fem. Han tycker jag är en omogen nolla som aldrig lämnar skolan. Vägrar skaffa ett riktigt jobb och klämma som en knarrensare. Jaha, är du? Absolut. Jaha, här är några nyheter till dig. Du ska bli en riktig mamma med kevaj och slips och skaffa ett kontorsjobb. Ett kontorsjobb? Du kan i alla fall få en brownie. Kontorsjobb. Här står det. Jobba hos Tjärnex. Tjärnex? Det är det värsta företag på jorden! De förorenar, de hugger ner regnskog, deras boss uppfann pojkbandet! De är en ondska! De uppfann ostbågar också. En nödvändig ondska, antar jag. Då blir det Tjärnex! Vi börjar med ditt CV. Vad gör du på jobbet? Ja, jag stränger mig väldigt hårt. För att göra så lite som möjligt. Okej. Okay. Jag skriver att du är målmedveten. Okej, okay, vad mer? För vad ärlig så ligger jag ner ganska mycket. Tänkande problemlösare! Ja, jag kan vissla med min rumpa! Har ett giltigt körkort. Nu behöver vi bara en bil på dig, en snygg kostym och slips. Jag har ingen kostym. Oroa dig inte, vi fixar det. Perfekt! Jag är rätt obekväm med den där apdräkten. Den är sprayad på kläder som du föddes i. Ja. Kommer det där bli ett problem? Nej, jag kan tog sig bäst med en hockeyfrilla. Jobbade fram, partyde bak. Du, lugna dig. Här, ta det här. Jag sköter svaren. Allt du behöver göra under intervjun är att röra munnen när du hör min röst. Rockwell Robinson, vi är redo för dig nu. Är du säker på de här skorna? Absolut. Din längd gör dig mäktig. Gå och gör din pappa stolt.